Swedish word of the day. Samhörighet. Two people sit at a wooden table. No phones, no screens, no conversation. Just two ceramic cups of coffee, a cinnamon bun, and the kind of silence that does not need to be filled. In Sweden, this is not awkward. Det är en varm eftermiddag i Stockholm och solen skiner genom kaféets fönster medan doften av nybakat kaffe och kanelbullar fyller hela rummet. Matilda sitter vid ett gammalt träbord nära fönstret. Bredvid henne sitter Hugo och mellan dem står 2 keramiska koppar. Det finns inga mobiltelefoner på bordet, inga skärmar som lyser och inget behov av att prata hela tiden. De delar en stor kanelbulle i det varma solskenet. Det här är inte en stel eller pinsam tystnad. Det är istället ett perfekt exempel på hur svensk kultur värdesätter närvaro. In Sweden, this beautiful state of being is called samhörighet, which functions like a social superpower. Det handlar om en djup känsla av kollektiv tillhörighet i vardagen. Denna dolda ingrediens förvandlar en enkel kaffepaus till en stark gemenskap. När du sitter här känner du att du är exakt där du ska vara. Det är en trygg känsla som binder människor samman utan stora ord. Let's break down this wonderful word together. Det uttalas samhörighet med ett tydligt fokus på den andra stavelsen. Matilda ler och uttalar ordet långsamt för att visa hur det låter. Hugo lyssnar noga, nickar och försöker härma det mjuka svenska ö-ljudet. Det är en melodisk kadens som kräver lite övning för nya språkinlärare. Men när man väl förstår rytmen känns ordet helt naturligt. Den engelska översättningen stannar ofta vid ord som community eller togetherness. But those words fall short because they often imply a passive presence rather than an active bond. Samhörighet betyder att man aktivt deltar i stunden tillsammans. Det handlar om att dela utrymmet och energin med människorna runt omkring dig. Det är en ömsesidig respekt som inte behöver förklaras. Det är därför ordet är så unikt och viktigt. Svenskar använder det här specifika ordet för att beskriva något som på engelska kräver en hel mening. Det bär på en stor psykologisk och kulturell vikt i Skandinavien. Det visar hur djupt rotat kollektivet är i det svenska medvetandet. Matilda förklarar att ordet skapar en mental bro mellan individer. Hugo förstår nu varför stämningen på kaféet känns så speciell. Det är en tyst överenskommelse om att vi hör ihop. Den bekväma tystnaden är faktiskt det bästa tecknet på äkta samhörighet. I många kulturer är tystnad ett socialt misslyckande, men inte här. Matilda och Hugo sitter helt stilla och tittar ut på gatan. Ingen av dem känner att de måste säga något för att fylla tomrummet. De njuter bara av kaffets värme och eftermiddagens sista solstrålar. Tystnaden blir istället en gemensam trygg zon. Imagine an invisible thread connecting two people in a single shared moment. Det är precis vad som händer vid det lilla träbordet just nu. De fokuserar inte på sina telefoner och inte ens direkt på varandra. De fokuserar på den gemensamma upplevelsen av att bara vara fysiskt närvarande i rummet. Denna osynliga tråd skapar en stark mur mot stressen i yttervärlden. Det är en stund av ren, ofiltrerad frid. Denna enkla vana sträcker sig långt utanför kaféets varma väggar. När miljontals människor praktiserar detta vid sina fika-tidtabeller händer något med hela samhället. Det bygger upp det högfunktionella och högintitativa svenska folkhemmet. Det skapar en grundläggande tillit mellan främlingar på gatan. Du vet att de andra vill bevara harmonin,
precis lika mycket som du. Det är grunden för hela det sociala systemet. Efter fikan bestämmer sig Matilda och Hugo för att ta en promenad i närområdet. Det är år 2026 och modern svensk stadsplanering speglar verkligen denna filosofi. De går förbi vackra gemensamma innergårdar och öppna delade sällskapsrum i kvarteret. De ser lokala anslagstavlor där grannar erbjuder hjälp och delar resurser. Staden är byggd för att människor ska mötas och trivas tillsammans. Arkitekturen uppmuntrar till daglig kontakt. Samhörighet kräver dock också ett eget personligt ansvar. Det är en kulturell förväntning att alla bidrar till att hålla ordning och harmoni. Hugo och Matilda pratar om ett exempel från sitt eget bostadsområde där alla hjälps åt under städdagarna. Om du vill ha fördelarna med gemenskapen måste du också vårda den. Man plockar upp efter sig och respekterar gemensamma regler. Det är så det kollektiva livet fungerar bäst. De stannar till vid en prunkande och välskött kvartersträdgård. Här växer gröna växter och färgglada blommor som grannarna har planterat tillsammans. Det är ett konkret och vackert bevis på vad samarbete kan göra. Hugo tittar på de fina odlingslådorna och känner en stolthet över sitt grannskap. Matilda nickar instämmande när de ser en familj som vattnar blommorna. Det är en levande symbol för ordets sanna innebörd. But how can a newcomer or an outsider begin to feel this beautiful sense of belonging? Matilda förklarar att det handlar om att visa kontinuerlig närvaro över tid. Du behöver inte vara högljudd eller prestera något stort. Det räcker att du dyker upp på fikan, lyssnar och tackar ja till inbjudningar. Genom att vara äkta och närvarande bjuder du in andra i ditt liv. Det tar tid, men det är absolut värt det. Det finns 3 enkla och praktiska sätt att skapa denna känsla var du än bor i världen. För det första, skapa regelbundna och gemensamma ritualer med dina nära. För det andra, öva på att vara helt och hållet närvarande i rummet. För det tredje, lägg undan telefonen under era samtal. På så sätt bygger du en egen liten bubbla av skandinavisk trygghet. Det är enkla steg mot ett mer sammanhängande liv. Matilda och Hugo går tillbaka till kaféet och lyfter sina keramiska koppar i en sista lugn skål. Det är inte en stor fest utan bara ett tyst och fint erkännande av att de är här tillsammans. De tar en sista klunk kaffe medan solen sakta går ner bakom takåsarna. Nu vill vi gärna höra din röst och lära oss mer om din bakgrund. What is your own local word for the feeling of belonging or togetherness in your language or culture? Let us know in the comments below, and please subscribe for more Swedish words.